كان تقييم مع الجانب. Nu kör vi bara rätt ut i öknen. Shit vad läskigt eller? Så sjukt, det är liksom bara öknen. Man ser typ ingenting. Egentligen behöver man fyrhjulsdrift för att köra här. Men om man vet vad man ska köra, då går det. Det börjar bli mer sandigt här. Och det är väldigt skumpigt här. Sätter verkligen det här plusbygget som test idag. Oh my god. Timmes körning bara rätt ut i öknen utan täckning. Det är lite läskigt. Bussen är krigare. Den kör över berg. Den kör över Saharaöken. Tar oss på små stora vägar. Woho! Äntligen framme. Det blir lite grönt. Nu börjar vi närma oss vattnet. Ja, så spännande. Ser du vattnet eller? Oh my god! Oh my god, det här vattnet är verkligen ljusgrönt. Bar al-Hikman kallas nämligen Mellanösterns Maldiverna. Tänk att vi har kört hit. Han som har camp här, han berättade också att det går snorkla här och det går att se bläckfiskar. Och jag tror att det går att se sköldpaddor här. Alltså det här är helt magiskt. En av de här killarna som guidade oss, han har ju ett camp här. Det finns 3 olika camp här. Och så träffade vi en annan kille som heter Said. Det är det campet vi står typ på nu. Och han sa typ så här: men ni kan stå här, det är inga problem. Känn er som hemma, det här är mitt hem, det här är ert hem. Så fint, och han har byggt hela det här huset tillsammans med en kompis. Helt magiskt, och han bor här. Och de jobbar med att så här, ta emot turister och snorkla med dem och anordna båtturer. Så att man kan åka hit som turist. Helt magiskt. Så gullig, verkligen. Och vi bara bänkade oss här rakt på stranden och bara har det så nice, verkligen. Vilket ställe vi har hamnat på. Vi har hamnat i paradiset. Det är liksom kört till paradiset. Herregud, vad sjukt. Vi håller på nu att typ förbereda lite för barbecue ikväll. De här campingkillarna som har byggt camp här, de har bjudit över oss på barbecue.
Så det är lite så här knytkalas barbecue. Så mysigt. Det ska bli så kul. Alltså de är så sköna de här killarna. Så just nu håller vi på att göra det. Och jag tänker att ni får liksom inte hänga med på det. För att det är aldrig kul att köra upp en kamera i ansiktet på någon man precis har träffat. Så att vi ses imorgon istället. Så kommer vi berätta om hela den här kvällen. Godnatt, hejdå! Babe. Älskling. Kaffe. Han har ju bjudit mig på kaffe. Vem? En franska man. Är det sant? Så, det är snart redo. Ta på dig. Gå ner och ta en dopp. Du kommer känna ett... God morgon. Alltså ibland när man typ vaknar upp i bussen. Det är som att vi byter så plats så ofta. Liksom. Alltså så här, vi sover ju på olika platser varje dag. Och så kan jag ibland vakna upp och bara, vad är vi? Och idag var en sån dag där jag bara, shit, vad är vi för någonstans? Och så kom jag på att så här, shit, vi är ju bara Lekeland. Och så öppnar man dörren liksom och det är paradiset utanför. Så sjukt. Vilket liv man lever. Helt galet. Jag är så tacksam. Jag är så tacksam. Man är lite trött idag. Vi hade typ fest igår. Vi är inte vana vid att vara uppe så sent. Så vi är lite sletna idag. Men det var så mysigt igår. Vi käkade en massa god mat. Fick en dansshow. You're really good at They are so big. This is my hand. Lyssnade på gitarr, bara snackade, det var så nice. Det är benet. När det är lågvatten så är det som att så här, havet avslöjar massa hemligheter typ. Man ser liksom massa olika djur. Massa fantastiska snäckor. Massa så här små fiskar. Det är så kul. Idag är i alla fall planen att vi ska snorkla. De ska ta med oss på en snorklingtur. De har berättat att det finns sköldpaddor. Det finns bläckfisk här. Det är en sån härlig dag. Och jag är så taggad. Och ni ska få följa med. Så hatkärlek för att det är så gott men också jag kan inte sluta det och det blir så onajs för att du bara känner att nu vill jag inte ha mer och sen bara... Va? Som en drog typ. Ja. För det är inte salt, du blir törstig och jobbigt i munnen. Wow. Kolla vad vi fick igår. Grabbarna, det är en ugnshandske. Så när de hade varit och fiskat igår så hade de hittat en jättestor påse, förmodligen som hade ramlat från en båt mitt i havet med massor av sån här. Det måste vara så kul och
åka och fiska i havet och se saker ute i havet. Ja. Och bara liksom, nu ser jag någonting och så åker man dit och så öppnar man upp det. De hade även hittat en mobil för jättelänge sedan. Ja, just det. iPhone 17. Okej. Let's go. Solkräm, bikini. Du har snorkelgrejerna. Ja. Sorry, it's big mess here. Oh, it's okay. Bismillah. Yeah. Den här killen kör som en galning. I Saharaöken. Jag tyckte att jag var lite töntig som tog på mig bälte. Så han har varit här i 20 år. 2005 kom han som en guide hit och visade några och campade här. Och sen hittade han det här stället. Och efter några år så bestämde han sig med sina vänner att bygga en camp här. Det här campet heter Camp Ocean. Han har ju sitt camp precis vid klipporna och det gör ju att han har så himla bra snorkling här. Det som också är väldigt så här nice här är att de går ju hela tiden och plockar upp allt skräp, för det kommer ju väldigt mycket skräp ifrån havet. Och här är så rent för att de lägger väldigt mycket tid på att så här städa och plocka upp och rensa havet och så. Så det här är vad folk får när de hyr ett rum. Mm, Ett wow. jättestort rum. Ja, det är så maxat. Wow. Och extra bädd. You can you see the sunrise from your bed. Wow. Oh, it's from the ribs. Yeah. Wow. En val. And what is... Oh, that is from a sea turtle. Yeah. En sköldpadda och det är från en val. Grabben som äger det här stället är en fridykare. Det här är harpun. Han har den för att fiska med den. Stora fiskar. Och sen de här 2 stycken ska vi också ha med oss. Och se om vi kan fånga hummer. Wow. Har vi tur så kan vi göra det. Han la tvål i snorklinggrejerna och sen ska vi tvätta dem i havet. Det inte ska bli för dimmigt. Yeah! The dinner is fixed! Wow! Det var riktigt roligt alltså. Sköldpadda, hummer, Stora fiskar. en sån blåsfisk, en sån som Ja. Just det, han fångade en bläckfisk. Läppfisk. Helt sjukt. Got cigarette sometimes? No. Not the lobster, the other one. They are dead, yeah? Yeah. Yeah! Kolla de här fina hummer alltså. En stor one, en little one. That's just, Disgusting. yeah, that's don't. Good catch, guys. That's crazy. Ja.
Vi ville flytta på oss, vi ville ha lite mera... vi ville vara lite mer typ avskilda och lite längre bort ifrån campet och sådär. Och så fastnade vi. Vi har grävt ner oss ordentligt. Alltså han har så jävla snygg bil. Det är en Land Cruiser från 77. Alltså den är helt så jävla snygg den. This is the only trouble you have in paradise. Okej, Ali! Ali, gå! Okej, du kan köra nu. Så vi står ju parkerade precis vid lagunen. Och det här är en humpback whale. Hur sjukt? Den spolades upp på stranden och så har de tagit tillvara på skelettet. Så här står vi, här är havet och här är lagunen. På det här campet så kan man antingen välja att sova i tält, man kan välja att sova i en chalet eller så bara kan man komma hit och campa. Vi har ju valt att bara ställa vår buss och liksom sova och vara sådär i bussen. Likadant han fransmannen valde ju också att bara så här, han kom hit med taktält och sådär. På somrarna så blåser det väldigt mycket här och då är det väldigt bra kitesurfing här. Ungefär 4,5 mil bara rakt ut i öknen så det finns ingen täckning här. Men här har de Starlink så att när vi körde hit, vi visste ju inte det. Vi hade ju varit helt, lämnade åt vårt öde om man säger så, om inte de hade haft Starlink här. Det är ju väldigt, väldigt varmt här. Och i Oman på somrarna så kan ju bli typ så här 40-50 grader typ. Men här är bara liksom, det blir kallare. Så Said, en av de som jobbar här, sa typ att det kan bli typ så här 25 grader. Vilket jag tror det har med vindarna att göra, för det fläktar hela tiden här. Vi har haft det så bra här. De har verkligen skämt bort oss så mycket. Vilket ställe. Och de har ju verkligen så här... De har verkligen räddat oss för att vi åkte hit utan vatten. Alltså går din bil sönder ute i öknen, då är du fast där tills någon hittar dig. De berättade att det var någon van som hade försökt ta sig ut hit och deras bil hade gått sönder. De var där i en vecka tror jag innan någon hittade dem. Alltså det här är ingenting att leka med. Och vi bara gav oss ut mitt ute i öknen. Alltså, gud, jag vet inte. Den här fransmannen som vi har träffat, Emmanuel heter han. Och hans kompis guiden som har Ocean Camp här borta. Alltså de räddade ju livet på oss. Tänk om typ vi hade fastnat. Tänk om vår buss hade liksom gått sönder. Alltså vi hade ju inget vatten. Alltså gud, jag vill inte ens tänka på det. Vi har haft sån himla tur. Att vi bara träffade Emmanuel, att vi träffade guiden, att vi fick komma hit. Alltså så här, alla de här dagarna har vi haft sån himla tur med allting. Och de tog verkligen in oss som en familj typ. Så jävla gulliga, de har precis kommit med vatten och ska fylla vår vattentank. Så jävla nice. Nu kommer det bra. Så de har liksom kört hit med en vattentank för vår skull för att vi ska kunna fylla vatten. Så jävla gulliga. Du kan städa om du vill så... Fuck you! Fuck you, 25. Det är dags att paddla här i lagunen. Nu är vattnet väldigt högt, då måste vi passa på att paddla här. Det är jättefint. What is that? This standing
What? Ska du inte göra den då, Ali? No, I can take this one. Yeah. De har varit snälla och lånat ut 2 kajaker till oss. Men jag tror Ali faktiskt ska köra stand-up paddle. Det är hans första gång. Det är inte så lätt. Vad duktig du är! Det är riktigt bra ryggpass det här alltså. Hittar du massa skräp? Vad duktig du är. Jag tror vi ska köpa typ något sånt här. Antingen en stand-up paddle eller en kajak till nästa resa. Absolut. Alltså det är så mycket sköldpaddor här. Jag försöker filma dem men de är så snabba. Ser man liksom bara en skugga typ i vattnet som bara glider förbi skitsnabbt. What a life! What a life! Alltså jag måste visa min nya craving. Kokosvatten. Alltså det är så gott. Den ska vara iskall och så måste man skaka den innan så att pulpen eller så att fruktköttet åker runt. Wow. Kokosvatten innehåller ju massa mineraler så att om man är lite så här dehydrated så är det bättre att dricka kokosvatten än att dricka vanligt vatten. Plus att det är mycket, mycket godare. Svensk senap. Så gott. Wow. Så sjukt att vi har ju bara 1 månad kvar på den här resan. Sen måste vi bara röra oss hemåt. Så sjukt. Det har gått så fort. Jag förstår inte vad tiden tog vägen. Vi har inte pratat så mycket om det, typ vad som händer efter vår resa. Vi har faktiskt bestämt att under sommaren, vi ska åka hem och vi ska jobba. Det är ju inget plugg under sommaren så vi går tillbaka till våra jobb 3-4 månader. Vi ska bygga lite på bussen. Vi ska göra om vårt badrum. Det blev inte riktigt som vi hade planerat för vi hade väldigt, väldigt ont om tid. Så vår duschgolv är inte riktigt som vi vill. Och sen är planen att vi ska göra lite uppgraderingar på bussen. För att vi ska åka på en till resa till hösten. Och vi tänker inte riktigt säga vart, för det är väl inte helt bestämt än. Men det kommer i alla fall inte bli Europa, om man säger så. Utan det kommer bli en ny kontinent. Det ska bli så spännande. Det kommer bli typ en liten mini-byggserie i sommar. Så jag hoppas att ni vill hänga med på den. Det ska bli också väldigt mysigt att komma hem till Sverige. Det är klart att man är lite ledsen över att vår resa är slut här. Det ska också bli mysigt att komma hem och träffa vänner och familj och uppleva den svenska sommaren. Så mysigt. Så prenumerera på kanalen så att ni inte missar byggserien och vårt nästa äventyr till hösten. Okej, Ali drog och pluggade och jag tänkte att jag skulle göra samma sak. Även om man är i paradiset så har man fortfarande plikter att göra. Det är ju faktiskt studierna som gör att vi ens kan göra den här resan. Det är det som är vår inkomst. Och det är väl också det som funkar lite som en morot. Att om man inte är sugen på att plugga så vet man att det är det som gör att vi ens är här.
Så campen vi var på igår och campen vi är i just nu och campen som vi ska till är ju 3 vänner som jobbar med samma sak och de tävlar om vem som får kunder såklart. Men de är fortfarande väldigt bra kompisar, delar med sig vatten och mat och ringer varandra när de behöver någonting. Man ser det så vi och man funkar, att det finns ingen avundsjuka eller något utan alla hjälper varandra. Så fint. Oh shit, jag såg den! Längre bort där du vet. Oh wow, look at that! They just jumping there. Skål! Vi har haft helt fantastiska dagar här. Det har varit verkligen total relaxation för oss. Alltså vi har gjort så mycket coola grejer och alltså så här, once in a lifetime experience har det varit att vara här. Vi har träffat så fina människor och de har verkligen bara skämt bort oss något helt otroligt. Och vi är helt kära i den här platsen. Jag blir så sugen på att typ så här, bygga typ ett camp någonstans och så här, ta hit turister och typ utveckla en destination. Det hade varit så häftigt. Vårt visum håller på att ta slut här. Det tar slut om typ bara några dagar. Och den här tiden när min man bara försvann. Alltså det har gått så snabbt. Vi har dividerat lite fram och tillbaka om vi ska förlänga vårt visum eller om vi ska åka vidare till Saudiarabien. Och vi vet väl fortfarande inte riktigt än hur vi ska göra. Typ. Vi håller fortfarande på att dividera. Alltså Oman är så stort och det finns så mycket grejer kvar att se som vi inte har fått se. Men vi har också bestämt att vi någon dag kommer att komma tillbaka hit. Vi kommer hälsa på alla de här fina människorna som bara har tagit hand om oss och bara tog in oss som en familj liksom när vi kom. Vi har verkligen fått vänner för livet här. Nu ska vi bara insupa de sista Bar Al Hikman-viben. Alltså det är verkligen som att vi har varit på Maldiverna. Alltså jag måste verkligen säga att ni alla måste komma hit till Bar Al Hikman och bo på deras camp. Alltså det har varit helt magiskt. Och det här är verkligen inget samarbete. Det här är bara ett genuint tips till er. För att det här är paradiset. Jag kommer verkligen sakna det här stället. Det har verkligen hittat en speciell plats i vårt hjärta. Vi får se lite vart vi är i nästa video. Antingen är vi kvar i Oman och utforskar mer. Eller så är vi tillbaka till Saudiarabien. Och det känns lite läskigt faktiskt. För att det är ju lite oroligheter där fortfarande. Så vi får se. Ni får kika in nästa vecka och kolla var vi är och vad vi gör. Så ses vi då. Hej då!